Prata då. Man kan inte kontrollera rösten liksom. Målbrottet, alltså allt blev så jättebra för mig. Efter målbrott så blev min röst mycket så mörkare, så starkare och inte hes längre. Jag var inte beredd på att jag skulle få så mörk röst och att ibland när jag pratar kunde jag bara få en ljus ton liksom. Det var lite roligt fast ändå lite konstigt. Det var lite jobbigt för jag älskar att sjunga och om man kom in i målbrottet så har man inte vant sig vid sin röst överhuvudtaget. Svårt att liksom sätta rätt toner och sånt. Man kanske åker ner i rösten ibland och sen så åker den upp och man pratar kanske lite så här. Ja, det är inte bara kroppen som förändras i puberteten utan också rösten. Struphuvudet som sitter i halsen växer så stämbanden blir längre. Och det gör att rösten blir mörkare. Det kallas för att komma i målbrottet. När struphuvudet växer så kan det också sticka fram och synas mer. På en del blir det som en knöl på halsen som kallas Adamsäpple. Målbrottet händer faktiskt för både tjejer och killar. Men killars röst förändras mer än tjejers. Och det kan göra att rösten blir svår att styra. Den kan bli hes eller kraxig och gå från att vara mörk till att bli ljus och pipig. Det kallas ofta för att man får voice cracks. Jag har fått det många gånger. För mig händer det väldigt ofta. Nästan var tionde mening minst. Första gången när det hände var jag inte beredd. Så jag förstod inte vad som hände med min röst. Jag kan prata nu vanligt som dig. Jag bara fortsätter prata. Sen min rösten trycks in och den blir direkt, alltså den blir ljus. Alltså från ingenstans. Jag trodde det var något fel. Alltså att jag hade typ skadat min hals eller någonting. Så då jag frågade min mamma varför låter jag så här. Sen hon förklarade. Särskilt om man skulle typ sjunga högt eller så. Då kan det liksom bara... Jag försökte oftast vara den där tysta när jag märkte att det här hände för mig. Att jag höll mig lite i bakgrunden, försökte vara lite tystare. Det kändes jobbigt för mig att folk kunde bara ha, du fick en voice crack liksom. Kan du göra det igen eller så? Det kanske är fortfarande än idag liksom. Jag är faktiskt orolig, jag kommer få det när som helst alltså. Men då skrattar man mest av det. Men när det skedde då var det riktigt så här, då blev man generad, röd i ansiktet. Det är olika när målbrottet kommer, men det händer någon gång under puberteten. Hur länge man är i målbrottet är också olika. För en del tar det några månader och för andra ett år. Och efter det så blir rösten mer stabil. Och då har den också blivit mörkare än den var innan. Hej, hallå. Jag märkte det första månaden, men sen efter då jag blev van med det så jag märkte inte det när det blev mörkare och mörkare. När jag hör liksom en video till exempel. Från länge tillbaks så har jag verkligen hört liksom, nu har rösten förändrats. Den är jätteljus på videon men nu är den mycket mörkare. Jag märkte inte det själv men till exempel min familj sa att de märkte det. När jag pratade med dem så fick jag en mörk röst och så här. Målbrottet, det håller inte på för evigt. Att rösten förändras och blir mörkare, det är något som händer alla. Det är inget farligt eller något man behöver oroa sig över. Även om det kan kännas både läskigt och spännande och pirrigt att hela en själv och då även rösten blir mer vuxen. Jag tänkte mig att det skulle kanske hålla på en månad, två månader eller tre månader. Men för mig var det bara en vecka som jag inte riktigt kunde hantera min röst. Så att om man är orolig till exempel att det kan gå väldigt fort. Tänk inte på att du får den här ljusa rösten och ignorera om någon liksom skrattar eller fnittrar åt det. Det kommer gå att kontrollera rösten sen så man inte tror att den blir helt förstörd liksom. Några killar var desperata för en mörk röst. Först alltså, ena sekunden de pratade i ljus, bla bla, sen de bara jo, jag har också gått in i målbrottet ända till röst. Man känner sig lite mer så här som en kar, alltså man känner sig lite äldre när man får målbrottet. Här är en linje och det är ens röst. Yes. Rösten typ ändras. Voice cracks.